Om man ska svarva, till exempel svarva sitt handtag till ostkniven, då måste man förbereda materialet först innan svarvningen. Då ska man börja med att såga ett kryss på båda sidorna. Och sen ska man hyvla till kanterna så att materialet blir åttakantigt istället för fyrkantigt. Då gör man på det här viset. Man tar en bit som är lite större än den man ska ha. Och lite längre. Och så sen då drar man sträck från hörn till hörn. Och sin trä bit. Så gör man det på båda sidor. Så sen tar man en fogsvans. Och så sen då håller man i på det viset. Så sätter man tummen mot bladet. Inte mot tänderna utan ovanför tänderna mot bladet. Så lutar man sågen ganska mycket neråt först när man börjar såga. Sågar man ner ungefär en 3-4 mm. Så. Och så gör man det där på båda sidorna. Så att man har sågat på båda sidorna av sin träbit. Nästa steg för att få den här att bli åttakantig. Då tar man strykmåttet och så ställer man in strykmåttet på det där måttet. Så. Och så drar man ett streck där. Och så gör man sådär. Och så sen gör man sådär. Och så gör man sådär. Och så drar man så hela vägen runt. Och då ser man precis hur mycket man ska ta bort. Och så ser man ska ta bort sådär. Sådär mycket. Allt det här ska vi ta bort på alla fyra hörnen. Så att vi ska ta bort så. Så. Sådär. Och sådär. Då blir den återkantig. Och efter man har ritat så spänner man fast den i bänken mellan bänkhakarna. Dra upp bänkhakarna som sitter ungefär i mitten på träbiten. Sen tar man en putshyvel. Tänk att hyveln är vass där. När man lägger ifrån sig den på bänken. Lägg den alltid den där vägen. Så att inte det vassa kommer ner på motbänken. Och så sen är det bara att hyvla. Och det är till att använda hela kroppen när du hyvlar. Så, nu är jag färdig på den här sidan. Och så blir det oftast, därför att man trycker hårdare där borta. Här måste jag hyvla lite grann mer. Så hyvlar jag bara. Så att jag hyvlar här så, och så lyfter jag hyveln lite grann i slutet. Och så gör jag på samma sätt på de andra hörnen också. Och när jag har gjort det, då har jag fått min bit åttakant istället. Och då är det dags att börja svarva. Ska du ha en bit metall i ditt handtag eller någon annanstans, så ta och, då ska man klippa den i bänkplåtsaxen. Markera först hur stor bit du behöver ha. Så, och så drar jag ett streck där. Och så ska jag två bitar. Och ett streck till där också. Så. Då lägger jag den på strecket ändå längst in mot kanten. På det viset. Där klippar den. Och så håller jag fingrarna så här. Och så sen då öppnar jag spärren. Och så tar jag spaken längst upp. Och så klipper jag försiktigt. Så. Det var den ena. Och så tar vi nästa också. Gör samma sak. Så in längs och så sen kanten som jag ritade där. Och så sen klipper jag där också. Behöver jag en bit plast så går faktiskt den också klippa i den här saxen. En del av plasten går att klippa här. Jag ritar ett streck där. Det ska jag klippa av. Och så stoppar jag in den på samma sätt. Ända längst in. Så. Håller i här med vänster hand och höger hand. Tar jag här uppe. Och så klipper jag. Så.